Kolla priset. Yo, what up? Alltså, idag är en ny dag. Och det är så jävla tidigt, ni anar inte. Det är så att vi ska, den här jävla datorn som ligger där i den fina. Ja, nu är de ju vakna. God morgon. Good morning Vietnam! Den datorn ska in och lämnas, eller ja, den ska tillbaka. Den ska vi inte ha mer. Den suger rumpa. Jag vill inte ha den mer. Ge mig en ny. Och innan jag glömmer, vi gick precis, alltså verkligen bokstavligt något talat nästan precis förbi 1300 prenumeranter. Alltså ni är helt jävla bäst. Nu har vi bara, vad blir det? 900 000 900 800. Så nu har vi bara 900 98 700 prenumeranter kvar. Ja! 10 miljoner. Så nu tycker jag att alla ni som inte har prenumererat än, vad i helvete gör ni? Tryck på knappen. Och så ser vi till att växa som satan. Och innan jag också glömmer en annan grej. Nya kläderna inne på shoppen. Står där och länkar beskrivningen. Alltså de är så snygga och jobbs. Och jag specialbeställde min tröja. Jag sa rätt nu. Och jag specialbeställde. Grattis. Tack. Och den är så snygg. Så nu gör jag så här. Varsågod. Håll. Spring. Hej då. Peace. Liksom peace. Out. Jag fyller år den 13 och hashtag skated tv. Så nu tycker jag vi bara åker och fixar den här jävla datorn och så låter vi den här dagen börja. Sådär ja, alltså jag måste säga Helsingborgs väder är fan så mycket bättre än Halmstads väder alltså. Nu ska vi prata riktigt jävla seriöst här. Ni får fan med flytta webbhallen till Halmstad igen, för jag ska inte behöva åka ända till Helsingborg för att handla på, ja, den bästa spelbutiken då. Flytta webbhallen tillbaka till Halmstad eller öppna två. Ni har pengar, så är det bara. Så med det sagt så tycker jag att vi springer in och så kör vi. Yeah, like J. Cole, it's my first time. God damn it, she's so fine. She got a body and a sharp mind. Nu är det så att hon fick inte lämna in sin, hon fick lämna in datorn, men hon fick inga pengar för det. Så nu är det att vi ska vänta tills på måndag när de ringer. Men ska vi fortfarande kolla på en ny dator eller? Ja, jag måste ju redigera. Ni måste ju ha något att se. Ja. Ni måste ju se min första video. Not a night, she is straight down. Short skirt and some high socks. She finish up with that crop top. Hittar du någonting kul eller? Jaha, okej. Yay! She likes hip-hop and hard rock. Sådär ja, som jag sa innan, vi lämnade in datorn. Men vi fick ingenting just nu, eller hon fick ingen, jag ska inte räknas in i det här. Den är på lagning, men vi ska ändå retaurera den. Och hon ska ändå ha pengarna tillbaka, för den datorn är sämst. Men jag lovar, det kommer någonting jag också ska göra. Men är du beredd för att kolla på datorn? Ja. Vänta, vi gör så här. Och så snurrar du. Sådär ja, kolla var vi är någonstans. Min jacka flög av i snurren, såg ni det? Mediamarkt. Försöka computer. Checka computer. Här ser vi henne i sin jungliska miljö. Leta efter en dator som hon kan redigera sina filmer på, som inte hon har börjat lägga ut än. Och jag vill kunna spela. Så jag sätter på er sen. Det lät jättefel. Jag startar er sen. När hon har bestämt sig för en dator eller inte. Så... Fy fan vad du är jobbig att handla med. Alltså en dator köper man bara inte på impuls. Jo. Alltså det är någonting man funderar länge över. Nej, nej. Kolla priset. Ja, men du behöver en dator. Hon kommer bestämma sig för en dator alldeles strax. Så jag tycker vi bara snurrar ut härifrån, för det är jättetråkigt att vara inne nu. Sådär ja. Här har vi den. Är du glad? Ja, ja. Det är som fan. Ja, är du nöjd? Ja. Men vet du vad? Nu är det min tur att få någonting med. Ja, just det. Ja, så tycker jag vi kör till Hams igen, för jag vill inte vara här längre. Inte jag heller, jag är hungrig. Ja, så nu åker vi, eller? Ja. Okej. Okay. Sådär ja, nu är vi i Hams äntligen och vi ser vad det står. Frisör och det här jävla kalufset. Alltså det ser ju inte så jävla fult ut. Ska vi se om vi kan få bort det här jävla skitet så jag kan se ut som en människa igen. Sådär ja, oh, jag ser ut som en människa igen. Alltså det är så jävla skönt. Blev jag snygg? Ja,
så fort du har fixat på det. Hon sa, aha. Ja, men du är jättesnygg när du har klippt dig, men du måste bara fixa den här. Vad gör du? Så har du en mix här. Okej, okay. Så kan det vara. Hemma! Yay! Fan vad gött, vänta, håll den. Du är stark. Jag vågar inte. Ah, den var hög! Här har vi hennes dator. Den är tung. Nej. Och den var dyr. Ja, dyr var den. Ska du leka med din dator nu? Antagligen. Nej, men nej. Jag vet inte, nu beror på vad vi ska göra. Nu beror på vad vi... Nej, jag vet faktiskt vad vi ska göra nu. Vi ska, ja. Hon ska tuba. Vi kan ringa Jesper. Jesper! Ah! Nej, alltså det är så här, om ni ser så jag kan röra mig fritt. Vi har min personal kamerastent som står så här just nu där bak. Hon ska öppna sin datorpaket, box, låda heter det. Inte öppna datorn. Medan ni väntar på något som ska hända så kan ni gå in och skaffa er peace out tröja. Boom! Fast det där hänger inte med, det är liksom my personal property. Vi ringer Jesper och så får vi se vad som händer. Alltså, ser ni den här eller? Oj, oj, oj. Kolla, de har repat den gumman. Oj, jag blir rädd alltså. Är du nöjd? Ja. Hur nöjd? Jättenöjd? Så här. Åh jävlar, det var mycket. Fan vad gett. Och sen typ så mycket. Åh, fett. Kolla vem som kommer. Hallå! Hej! Jag trodde du skulle stå typ ända där borta. Ja, jag tänkte ju. För fan. Sådär ja! Nu ska vi få mat i magen. Vad säger du? Ja, för ingen säger någonting. Jag sa max. Det ska bli maxat. Vi ska äta hamburgare. Sådär, jag sitter vid bilen. Allihopa hello! Redo. Och alla är så jävla hungriga. Ni anar inte. Nu kör vi bara en sån här snygg... vad fan blir det? Cinematics när vi åker dit på typ 1,5 sekund, så nu kör vi. It's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. Fan vad gitt. Kom nu. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Är du hungrig? Ja, jag är fan asvänlig. Jag har inte ätit någonting hela dagen. Så in i helvete. Jag har varit uppe sedan 8:00 och inte ätit någonting. 8:00? Snart mat. Så hungrig. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm too packed, yeah. Getting caught with a few thoughts. Cause I'm too to lost off. Speakers can't even handle me. Give it what I got, nobody could. Ser du bli gott? Ser du bli gott? Ja. Ser du bli gott? Ja. Du, vi ska trycka oss i de här hamburgarna som aldrig förr. Nu har vi käkat och det var 10 av 10 utav kistemage-grej. Kister? Ja, kista. Ja. Kista, alltså. Ja, vi ska ses ikväll med och vi med, ni med, oss alla. Till er alla, en riktig god jul. För att vi ska se Per Gessle. Och det blir ju nice. Per Gessle, here we come. Sådär ja, sitter vi här med Erika. Ja, vet ni vem det är? Vet ni vem det är? Nu ska vi kolla på Per Gessle. Så nu går vi och fiskar. Så om ni är här någonstans kan ni kommentera och se vad typ 1 eller 2 eller 3 eller jag var där, spelar ingen roll, se vad f***igt. Fuck dina fans, suger rövhål. Sådär. Då har vi sett på Gessle. Yay! Så nu ska vi äta, det är tänkt. Fast ingen vet vad vi ska äta. Det låter bra. Yeah. Alla såhär. Ja. Down. Okay, good. Och sen... Han är hungriga, energin kommer. Nej, det är då alla somnar istället. Ja, nej, vi ser vad fan vi äter. Hej, vad ska du ha? Nuggets. Nuggets? Nuggets, ja. Hur många? Hur många kan man få? 9, 6, 24. 24. 6 stycken. 6 stycken. Meny eller bara nuggets? Meny. Meny. Vilken dipsås? Vad finns det?
Och det här är så cringe. Det är cheddar, garlic. Cheddar. Vill du dricka? Vad? Det finns steak, det finns cola, det finns panda, det finns panda exotic, sprite. Sprite, tack. Sprite. Okej. Vad ska du ha, Conny? Jag ska ha 6 nuggets och company. 6 nuggets och company. Nu. Till, ja. Garlic. Garlic. Cola. Cola. Och vad ska du ha, Evelina? Jag vill ha en cheese. En cheese. En mellanpommes. En mellanpommes. Och sen en liten cola. Och en liten cola. Jag får med Daniel en meny. Och sen en Big Mac Company med plusmeny. Cola. Sen var det bra. Kan vi inte byta ut min Sprite mot en cola? Byta ut en Sprite mot en cola. Va? Den Sprite, den byter ut den mot en cola. Ska jag ta cola? Ja, nej. Det är så cringe. Nej, på första men det var det Sprite. Så ta cola där istället. Kom in. Åh, det är så arg. Åh, det här kommer bli så epic. Hej. Ja. Ja, precis. Det blir bra. Vad? Yes. Ja, tack, tack så. Tack så. Hej hej. Hej då. Hon har länge. Så nu har vi ätit och magen är full av mat. Och det kommer bli så kul. Så Matilda, nu får ni en montage på allt roligt kommer hända. Så nu kör vi. Åh herregud. Gud. Jag kan ju för fan inte åka ner här. Jag har 3x. Oh my god. Oj förlåt, jag behöver inte skrika så mycket. Oj, först ska jag hamna på väg. Oj. Åh jävlar. Helvete vad det är. Fy fan. Åh shit. Herregud. Okej. Det var inte jag. Nej. Okej. Okay. Nej, det var hon. Okej. Okay. Herregud, jag är orolig. Nu mår hon illa. Fy fan, jag vet inte om det är rädd eller om det är för att jag... Jag är så pressad med skallen 2 timmar. Ja, det var den dagen. Hoppas ni har gillat det. Glöm inte bort att trycka på den jävla tummen upp. Och så får ni ha det skitbra. Så ses vi i nästa video. Peace out!